Hej och hjärtligt välkomna till dag nummer... Ja, men 24 dagar. Idag ska vi inte ha en vanlig video, utan idag ska vi ha en sminkrelaterad video. Men det ska inte vara en tutorial, utan jag ska sminka mig och prata lite julhistoria, fakta, lite roliga saker om julen. Medan jag kommer sminka mig, fixa mig och dona, piffa, lika, lika, dock. Så att jag kommer bli fin och samtidigt education you, so I can snatch you weak. För visste ni till exempel att förr i tiden, nu vet jag inte riktigt för, men alltså länge sedan så fanns det julefriden och då var man tvungen att det skulle vara lugnt och stilla, det fick inte vara någon radio vid julen, det fick inte vara någonting alls. Som kunde få vara öppet, köpcenter fick inte vara öppna, ingenting som var roligt fick inte vara öppet eftersom det skulle vara julefriden. Och om man gjorde ett brott under julefriden, då fick man ett dubbelstraff. Så skulle det någonting ge sig 500 kronor i rabatt, då fick du 1000 kronor i rabatt. Eftersom att julefriden inte fick brytas. Och vill du känna dig healthy efter alla onyttigheter vid julen, så är det bara att äta upp din julgran. Eftersom att den innehåller väldigt mycket nyttigheter, mineraler och vitaminer och allt som kan behövas för att du ska ha en hälsosam och stark kropp. 1996 blev julkar förbjudna i ett köpcentrum i Florida eftersom att de tog för mycket plats, var högljudda och då fick inte folk sin lugn och ro. I Armenien består en traditionell julmiddag utav stekt fisk, sallad och spenat. Och den äts varje gång efter julaftongudstjänsten till minne utav Marias middag innan födelsen. Och då känner jag så här, oj vad healthy de är då. Här kommer vi ha julbord, det ska vara fett och nice och rikligt. Och så sitter de bara, stekt fisk, sallad och spenat. Och bara, hi, we are healthy in Armenien. Att äta julpajer i Storbritannien har varit en stor favorit sedan 1700-talet. Man äter en varje dag under de 12 juldagarna. Och det ska tydligen innebära lycka och välmående de nästa gående 12 åren. Ifall man äter en paj vardag av de 12 juldagarna. Det uppskattas att varje år så blir 400 000 insjukna på grund av att det är dålig julmat. Antagligen inte varit tillräckligt bra tillagad eller att de ätit rester känns som inte är i bra kvalitet. Och man kommer verkligen där och bara, åh nej! Hela 400 000 per år blir sjuka för att det är dålig mat och mat som verkar är livet. Och likadant ifall äger en riktig julgran. Kanada är världens största exportör utav julgranar. Visste ni att världens första julkort skickades den 9 december 1982? Man bara, that was a long time ago. Varför inte bara skicka ett mail? Julskinkan har varit en väldigt stor del, en naturlig del i vårat julbord. Men julskinkan har varit en tradition sedan långt innan den kristna tiden kom. Men det var inte vanligt förut 1700-talet då gemene man började rå med skinka. Dock så har julskinkan ökat och ökat och ökat och ökat. Och det säljs cirka 7000 ton av julskinka varje år. Du ser inte så jättekopplat till julen egentligen. Det är egentligen ett skyddshelgon. Men eftersom att det finns flera olika, bland annat hedniska, ljusgudinnor, andra föreställningar angående ljus har blivit kopplat. Och då på något vis här har det kopplats ihop. Och samtidigt innan jag använder den här kalendersorter som jag har nu, så hade vi den julianska innan. Och då var det även 30 december, den längsta natten på hela året. Julgranar är en tradition som vi har hållit från Tyskland. Det här kommer från 1400-talet. Sedan vid 1700-1800-talet så började vi importera denna föreställning till Sverige. Det roligaste dock är att julgranen kom, så skulle man tvingas hänga upp den i taket. Eftersom att folk bodde litet och trångt, så hade man inte så mycket utrymme. Då hade man mer utrymme på taket än vad man hade på golvet. Och fick man hänga upp julgranen. Och eftersom att det var en tysk föreställning, så fick man antagligen tillverka sina egna julgransprydnader eller importera dem från Tyskland. Men sedan 80-talet så har plastgran börjat komma och ta över den marknaden mer och mer och mer, eftersom att plastgran har gått om och om igen, medan det ändå finns den här lilla charmen med att ha en riktig julgran. Man kanske inte behöver kunna tomtens allas renas namn, men det är någon som alla kan och det är ju Rudolf. Och Rudolf har ju en röd näsa som ni vet, men det finns en logisk förklaring bakom det. Forskarna tror att Rudolf har en parasitinfektion i sitt andningsorgan och därför gör den röd näsan, därför blir nosen röd. Och liksom, vi behöver självklart en logisk förklaring till varför den är röd och inte han kan flyga, för att flyga det är inget speciellt. Om man kollar in i statistik på när det är vanligast att göra slut enligt Facebook på grund av statusar och så, så är det 2 veckor innan jul är en av de 2 gångerna det är mest vanligast på hela året att göra slut. Och folk gör som minst slut på juldagen. Vi i Sverige firar julafton den 24 december, men 350 år efter Kristus så valde den påven, som var då varande Julius, att den
officiella högtiden att fira Jesus ska vara 25 december. Och det tycker jag är så kul. Överallt är det typ såhär, USA överallt, 25, 25, 25. Så kommer Sverige här och bara, nej, vi ska fira den 24. Vi ska vara lite unika här. Den högsta granen som någonsin huggits ner och blivit dokumenterad, den var på hela 7 meter och hette Douglasgranen, så uppe i Washington. Liksom hörde en gran på 7 meter som var så upp för att dekorera, som då är riktig. Från början så var det nunnor som bakade pepparkakor, sen sålde de till biblioteket eftersom att kryddstärkan i pepparkakor sågs vara stark och nyttig och hälsosam, så pepparkakor från början var medicin. På 1700-talet så var socker en väldigt dyr råvara och behövdes i väldigt mycket saker, så att man låste in dem i sina små skrin som gick och låsa, eftersom att det var en dyr råvara som man inte ville att någon skulle råka narpa lite på. Sedan som krydda till julmaten har använts sedan 1300-talet. Folk har haft en äcklig smak sedan 1300-talet. Förstår ni det? Folk har ätit senap sedan 1300-talet. Inte ok. Saffran kommer från krokusen. Och krokusens märken är när man utvinner saffranen ifrån. Och för att få hela ett kilo saffran krävs det 100 000 blommor. Visste ni att hela 6 av 10 personer handlar sina julklappar över internet? Man bara, bye butikerna, alla går i konkurs. År 2009 så delades det ut 1,5 miljoner paket under december månad och hela 40 miljoner julkort. Och sedan så vi avslutar bara med 35% av svenska folk vill jättegärna visa upp sina julkort, och vanligast är att man sätter i byrån på hallen, och vanligast är det män mellan 30 och 45 år, de vanligaste som visar upp sina julkort, för att visa bara, oh my god, look what I got. And you don't. Men det var allt idag för denna dag. Hoppas att ni lärt er någonting. Ni ser mig, jag blir lite julig och fin. Så hörs och syns vi imorgon. Puss och kram.